Från Grizzly till Gandhi är underrubriken till det sjunde och näst sista programmet i serien Sett i TV1. Med återblickar, minnen och glimtar ur kanalens 18-åriga historia. Kvällens avsnitt presenteras av Jun Karlsson. Välkomna in framför tv-apparaterna den här fredagskvällen, sista sommaren med TV1. Olyckan med den amerikanska rymdfärjan Challenger förra året blev ju ett enormt bakslag för det amerikanska rymdprogrammet. Färjan exploderade ju kort efter starten och de 7 ombordvarande omkom. Det här skedde inför åskådarna vid Cape Canaveral, men också inför miljoner tv-tittare eftersom starten direkt sändes i amerikansk tv. Och bilderna fanns naturligtvis i de svenska nyhetssändningarna på kvällen. Så blir då tv ett titthål ut i världen. En möjlighet för oss att lära känna andra länder och förhållanden. Att få vara med om händelser också på andra sidan jorden, under haven och i rymden. Det började så bra för 6 år sedan när en ny era i rymdhistorien skulle inledas. På Cape Canaveral stod världens första rymdfärja startklar med 2 besättningsmän. För första gången skulle kombinationen raket och flygplan prövas. We have gone for redundant set sequencer start, T-minus 20 seconds and counting. T-minus 15, 14, 13, T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. We've gone for main engine start. We have main engine start. Efter 2 dagars färd började den svåraste uppgiften att landa färjan. För första gången skulle en farkost med vingar som flög 25 gånger fortare än ljudet glidflyga tillbaka in i atmosfären. Utan att med motorerna kunna korrigera kursen skulle man landa på en förutbestämd landningsbana inför tv-kamerorna. Mark 9 at 9700 feet per second. Columbia, you got perfect energy, perfect ground track. Looking good. Chase will be on time. Okay. Columbia, you're really looking good. Right on the money. Right on the money. You're down.
touchdown. Look at all, skipper. Welcome home, Columbia. Beautiful, beautiful. Vid sportevenemang runt om i världen ger TV oss möjligheter att sitta på första parkett. Den 29 maj 1985 sände svensk TV från Heyselstadion i Bryssel. Det skulle bli fotboll, men det började med en massaker. De som satt och väntade på Europacup-finalen mellan Juventus och Liverpool fick via TV-skärmen uppleva ett av de värsta läktarslagsmålen i fotbollshistorien. De båda lagens supportrar drabbade samman, 38 människor dog, många klämdes ihjäl i det tumult som uppstod. Statskupp, eller snarare försök till en statskupp, ser man inte varje dag i TV, åtminstone inte direkt sänd. Den unga och ganska sköra demokratin i Spanien skakades under några februaridagar 1981. Det började med en vanlig session i spanska parlamentet. Don Carlos Navarrete Merino. No. Don Manuel Núñez en Cabo. ¿Qué pasa? No. No. ¿Qué pasa? Carlos gav kuppmakarna upp efter ett dygn. Men TV är inte bara de dramatiska ögonblickens skildrare. Den ger oss också ökade kunskaper om världen genom utsända journalister och filmare. De vita fläckarna på kartan blir färre. I Eritrea i norra Etiopien pågår ett krig sedan 25 år. Sedan det tidigare självstyrande området införlivades med Etiopien i början av 60-talet så bedriver Eritreas befrielsefront ELF ett gerillakrig mot den etiopiska krigsmakten. Bo Bjelvenstam, han levde tillsammans med gerillan några månader vintern 74-75. Det här är en bit av hans reportage. En sårad gerillakrigare förs på bår över bergen på väg till ELFs klinik, gömd i en gryta någonstans i bergsmassivet Debresala. I 3 dagar och 2 nätter har den sårade burits av sina kamrater från krigsskådeplatsen utanför Asmara. Han har träffats av en kula i midjan. Kulan finns kvar i kroppen och måste opereras bort. Den sista biten ner mot kliniken följs av patienter och sjukskötare. Flera av dem har själva burits hit på liknande sätt. Kliniken består av en samling lövhyddor, praktiskt taget osynliga från luften. De flesta av hyddorna tjänstgör som sjukrum med en eller ett par patienter i varje. Köket. Vatten hämtas från en vattensamling djupt ner i grytans botten. Komaro, komaro! Klinikens chef, Dr. Yusuf, den enda fullt utbildade läkaren inom ELF. Han har sin mottagning i en av hyddorna där han ställer diagnoser och ger instruktioner om behandling.
Patienterna är till ungefär 50% gerillasoldater och 50% civila från byarna i närheten av kliniken. De vanligaste sjukdomarna är malaria och reumatism, vidare magsjukdomar av olika slag, dysenteri, inälvsmask, amöba. Behandlingshyddan. Här får patienterna tabletter av olika slag och injektioner. I en hydda där laboratoriet är inrymt, där kan man göra enklare analyser. Operationshyddan ser ut som alla andra hyddor, men är invändigt klädd med presenningsväv och vita skynken. Operationsbordet är uppbyggt av lera. Här saknas de mest elementära anordningar. Inget rinnande vatten, ingen elektricitet, ingen narkos. Och med den bristfälliga utrustningen kan naturligtvis bara enklare operationer utföras här. De mer komplicerade fallen måste föras över gränsen till Sudan. Klinikens uppgift är inte bara att ta hand om sjuka och sårade. Lika viktigt kanske är att utbilda sjukskötare som kan följa gerillaförbanden och verka bland befolkningen i byarna. Dr. Yusuf håller föreläsningar varje förmiddag efter sin mottagning. Eleverna har tidigare fått militär utbildning. Det gäller både män och kvinnor. Den medicinska utbildningen är densamma för män och kvinnor, med det undantaget att kvinnorna får en extra barnmorskutbildning. Eleverna är ofta studenter som tröttnat på det etiopiska förtrycket vid skolor och universitet och som tagit steget över till befrielserörelsen för att aktivt bekämpa sina förtryckare. Bo Bjelvenstam, du var den allra första journalisten i världen som följde gerillan i Eritrea. Ja, jag tror det. 1969 så tror jag inte att någon annan hade varit där, vad jag vet. Men då var ju inte gerillan särskilt utvecklad. Den var en sorts embryo kan man säga. Den har existerat några år men det inte betytt så mycket. Det här reportaget som vi såg nu, det har du gjort senare? Ja, det gjorde jag vintern 74-75. Då var jag tillsammans med gerillan under ett par månader. Och då hade de ju kommit mycket längre i sin utveckling och hade en organisation som fungerade. Hur var det att leva med dem? Ja, det var inte så bekvämt. Jag menar, man sov på marken varje natt i sin sovsäck och det gick väldigt mycket, hundratals kilometer under de där månaderna. Vad lärde du dig själv av den här tiden? Jag lärde mig ju bättre att förstå att det fanns ett väldigt starkt och enigt motstånd i Eritrea mot det etiopiska övergreppen, för det är det fråga om. Och samtidigt är det klart att den indignation som i varje fall jag alltid har känt över att vi i Sverige ger bistånd till ett land som Etiopien, som alltså har en av Afrikas starkaste arméer, bland annat då för att förtrycka eritreanerna. Den sortens indignation, den stärks ju. Du återvände sen ytterligare en gång. Ja, sen var jag där en gång 77. Och då hade gerillan verkligen fått stora framgångar och erövrat flera städer. Och jag kunde bo på hotell ibland och åka jeep på dagarna till och med och sådär. Men det slutade lite katastrofalt därför att jag var på ett hotellrum alltså en gång. Så mitt på dagen och hörde sådana här jättjut över stan. Och in kommer en stor bomb genom fönstret i mitt hotellrum. Men på något sätt så har man ju en oerhört snabb reaktionsförmåga när det verkligen gäller, så jag hann ut. Och den exploderade i hotellrummet och kamera och bandspelare och allt sånt blev bara mos. Och filmmaskarna såg ut som åtter så här. Men, det slutade med en smäll. Det slutade med en smäll, ja. Men du har också rest mycket på andra ställen i världen, inte minst i tredje världen. Mm. Du har varit i Indien där du gjorde ett stort program kring Indira Gandhi. Ja,
det var lite speciellt med det. Det var P.O. Holmqvist och jag och en indier som gjorde det där tillsammans. Och vi skulle bland annat göra en lång intervju med Indira Gandhi. Och det hade vi fått lov att göra om det inte blev krig. Det var så att kriget hängde i luften. Östpakistan hade gjort uppror mot Västpakistan. Och miljoner flyktingar vällde in i Indien då, i Bengalen. Och när var det här? Det här var på hösten 71. Och det blev inget krig, så att vi for iväg och kom då till Frankfurt. Skulle byta plan till Bombay. Då fick vi veta att kriget hade brutit ut. Och då är det ju väldigt svårt att ha några minuter på sig att fatta ett beslut. Ska vi åka hem igen eller ska vi åka vidare? Och det gjorde vi alltså. Och kom då till Bombay som var mörklagt och i krig. Och fullt av journalister förstås. Ja, de kom ju så småningom för krigets skull. Hundratals kom från alla håll så där, som gamar. Och alla ville ha en intervju med Indira Gandhi, det är ju klart. Hon var ju den som deltog i kriget. Så där. Och hon gav bara en enda intervju, och det var den till oss. Därför att vi hade kommit av helt andra skäl. Så att vi fick vår intervju efter ett par veckors krigande ungefär. Nu blev det här en rätt ovanlig intervju. Ja, det hände ju någonting mitt under intervjun, men det tänker jag inte tala om, utan det tittar vi på. I don't think that any country can base itself merely on religion. There was a time when many countries, even in Europe, did this, and there were wars of religion. There was a Holy Roman Empire built on a religious basis, but it couldn't survive. Neither can states be built purely on, say, dynasty, you know, like the Austro-Hungarian Empire. It needs something else to keep a people together. I think common ideals or common experiences. Can we close this one? Mitt under intervjun kom meddelandet att Östpakistan kapitulerat. No, but from where have you got it? You have heard nothing from Jacob himself? Uh-huh. Now this is complete? Or only not, it's not only the one place? Mm-hmm. Yeah. Well, no, it's up to you. It just depends. We have, yes, but actually the opposition leaders, I think, are still collected in the other room. I think so, yes. Yeah, all right, you can ring back then. Book meeting khatam ho gayi, wahan log baithe hain. Zara idhar se jaldi se jao. En av världens få kvinnliga regeringschefer mördad vid ett attentat i oktober 1984. En av de modigaste och starkaste kvinnor jag känner till är Winnie Mandela, en av Sydafrikas främsta apartheidmotståndare. Hon är ständigt trakasserad av polisen. Hon har fråntagits alla medborgerliga rättigheter. Hon arresteras gång på gång. Under 1985 var hon försatt i husarrest i Brandfort, och det var där Lennart Winblad träffade henne. Brandfort is really a living grave. I think the idea of bringing one here was originally to dehumanize one and to render one completely inactive and completely alienated from the people. Glömd blev hon inte. I januari kom, trots att det egentligen inte var tillåtet, senator Edward Kennedy hit, och med honom världspressen. Isoleringen var på något sätt psykologiskt bruten. Sen den här bilden togs har hennes hus bränts ner med alla böcker, alla de minnesföremål hon samlat. Hon var i Johannesburg på läkarbesök när huset förstördes. Så här sa hon efteråt om den händelsen. It was home in the sense that it has a roof and it was my exile. It was the prison. They exiled me too, which they decided to destroy themselves.
But that was not really the purpose, just to shatter the house. It's the psychological and physical war that has been declared by the Afrikaner on the black men in this country. The violence I saw in my house was the violence we have been talking about decade after decade. That is the violence we have been trying to explain to the international community. That the African National Congress, for instance, would never have taken up arms on its own. The African National Congress is an organization which is a mouthpiece of the black men in this country, a peace-loving people who would never of their own pick up a stick and throw it at a white man because he has oppressed them for generations. The violence we see today and the violence the black man is involved in is purely in response to the violence of the racist regime. When you married Nelson, what did you expect then? Did you expect, you couldn't have expected the sort of life you've had? At that stage, I was already aware, much more aware of my political situation in this country because of my color. When I married him, I knew I was marrying the struggle of my people. When I married him, he was already holding the position he did hold politically amongst his people. För tillfället får Winnie Mandela bo i Soweto istället för Brantford. Hon föredrar det. Hon njuter uppenbart av att besöka Johannesburg. Hon har alltid betraktat sig själv som en fri människa, men risker finns nu som tidigare. So people in my position expect anything to happen in their lives, and part of one's commitment in the struggle is part of giving up one's life for a cause we consider so sacred that giving one's life for it perhaps is an honor. Albertina Sisulu känner samma rädsla, men både hon och Winnie vet nu att omvärlden intresserar sig för dem. Plötsligt har de svårt att få tiden att räcka till. Det är så många som vill träffa dem. Här är det den avgående svenske ministern Arne Helleryd som kommer på avskedsbesök. Flera länder har gett sina diplomater i uppdrag att besöka svarta ledare för att demonstrera stöd, men också för att få veta hur dessa ledare bedömer situationen. The government is really shaking now. And what is more, with this state of emergency, we know very well that the government is now feeling the pinch. It's very sad, in fact, that when the government is feeling the pinch, the people are dying. Vilda djur gör sig bra i TV eftersom man utan risk kan komma dem så nära. Och om jag aldrig kommer till Alaska så vet jag i alla fall vad som händer när laxen går till. När laxen leker kommer många björnar hit från ett stort område runt bergen här omkring. Tidigare på sommaren finns det inte så mycket björn här. Det är laxen som lockar hit dem. För när den kommer så finns det mat i överflöd. Samtidigt mognar hjortronen och allt det här har ett samband. Hjortron heter salmonberry, laxbär i Alaska. Det verkar inte som om björnarna är intresserade av laxen förrän rommen är färdig och hjortronen mognar. Under några veckor äter sig björnarna mätta på lax och hjortron innan det på hösten är dags att söka sig ett vinterride uppe bland bergen. Vintern kan komma fort här i Alaska och då gäller det för björnarna att ha skaffat sig ett gott hull.
Där tog han en. Men han verkar inte vara någon särskilt stor fiskare. Det var säkert en hanne eftersom han släppte den. Han verkar vara kräsen gammelbjörnen. Det är nog bara romstinna laxonor som passar. Den här upplevelsen njöt vi av i flera timmar. Den har blivit ett bestående minne från Alaskas vildmarker. Under helt andra omständigheter lever de björnar vi nu ska få se. När den unika arktiska Ymer-expeditionen startade mot Nordpolen sommaren 1980, då var en av uppgifterna att undersöka hur isbjörnarna i Svalbardområdet klarar sig. Ombord på Ymer fanns bland andra 50 forskare från 9 länder som ville ta vara på möjligheten att följa med till tidigare outforskade områden norr om Svalbard, långt in i polarisen. Istäcket ökar snabbt när vi startar på det första stora biologiska snittet. Det går från den grunda skälfen på 200 meter ut mot djuphavet på 4000 meter. Nästa dag så möter vi den första isbjörnen. Helt oberörd vandrar han omkring drivisen och han bevärdigar knappt Ymer med en blick. Här uppe känner björnarna inga fiender. Här är de envåldshärskare och fullständigt suveräna i sin miljö. Men ombord har vi isbjörnsforskare och helikoptrar. Thank you.
en av världens ledande isbjörnsforskare, doktor Tor Larsen från Norge. Han leder en grupp från Norsk Polarinstitut som har ett stort program av provtagning och märkning av isbjörn. Den första isbjörnen lyfter vi ombord med helikoptern innan den hinner vakna helt efter bedövningen. Larsen berättar om isbjörnsprojektet. Vi står nu på akterdäcket på Ymer med en isbjörn i bur som blev fanget för någon få timmar sedan. Isbjörnen är märket med öremärker i bägge örene och den är farvemärket bak på låren. I tillägg har vi tagit enkelte pröver av den, blodpröver, pröver för åldersbestämmelser och så vidare. Och nu om kort tid ska vi slippa den. Isbjörnsundersökningen är ett led i en långsiktig forskning i Svalbardområdet. Man vill veta hur många isbjörnar det finns, hur många ungar som föds och hur stor dödligheten är. Och syftet är förstås att skydda björnstammen från utrotning. Isbjörnen på akterdäck, som vi nu har haft ombord i åtskilliga timmar, han är helt återställd efter bedövningssprutan och allt har fungerat perfekt. Nu väntar friheten. En som tog oss med till de mest exotiska platserna på jorden, till områden där få överhuvudtaget hade satt sin fot, var naturfilmaren Jan Lindblad. En av höjdpunkterna som jag minns det var ett program om Guyana. Här är avsnittet när kapivarerna möter anakondan. Längre upp mot den grunda bäcken ligger jätten, den mer än 5 meter långa. För en så kraftig anakonda är en kapivara en lämplig magfylla. Lika snabb som anakondan är i sitt rätta element, lika svårt har den att hålla fram sin kropp på marken. Nu är den på väg mot floden som ger bättre svängrum för dess tunga kropp. Och i motsatt riktning kommer kapivarerna.
De tycks inte alls märka faran i sin väg. Klokast vore förstås att ge sig av från den här platsen genast. Men de stannar. De tycks tvingade att gå närmare. Närmare reptilens huvud. Vad är det som får det här att ske? I den lilla anakondans fall stannade de av ren nyfikenhet kan hända. Den var ju inte stor nog att frukta en attack ifrån. Men den här ormen är en reell fara. Ännu närmare går de. Öga mot öga med ormen. Och där gör de halt. Det är en kraftig bit. Tjockare än ett manslår och fortfarande med en ansvällning sedan senaste målet. Kapivarerna är frysta igen. Och nu börjar ormen röra sig. En attackerande anakonda närmar sig alltid långsamt, långsamt i etapper. Själva attacken sker också hos alla boa och pytonormar med blixtens hastighet. Jätten är snart inom hugghåll, men kapivarerna tycks ingenting förstå, kan inte slita sig från platsen. Men ormen viker av nedåt bäcken. Kanske vill den hellre till djupare vatten igen. Märkligt nog, kapivarerna följer med. Ormhuvudet har försvunnit i vattnet och först nu tycks förtrollningen brytas. Den egenartade fixeringen som jag faktiskt inte kan förklara. Det finns många länder i världen, många slutna samhällen som sällan skildras av TV-mediet. Kina är ett sådant exempel. Men när rättegången pågick i Peking mot kulturrevolutionens ledare, de fyras gäng som de kallades, ja, då sände kinesisk TV-bilderna. Kulturrevolutionen, ja, det var ett skräckvälde där oliktänkande och påstådda kontrarevolutionärer förföljdes, deporterades och dödades. Det var Maos enka Chiang Ying som utpekades som rödgardisternas inspiratör och ledare. Och det var också hon som spelade huvudrollen vid den tv-sända rättegången. Ni borde ju röja alla. Vänta, kan du inte ni? Okej?
Dödsdomarna mot de fyra verkställdes aldrig. Vietnamkriget var kriget som kom direkt in i våra vardagsrum via TV. Och med bilderna blev krigets fasor tydliga. Bakom många av krigsreportagen stod Erik Eriksson, en av de ganska få journalister som arbetade i Nordvietnam. De amerikanska bombningarna i Nordvietnam inriktades i början av 70-talet allt mer mot civila mål och barnen drabbades. Vi ska se ett reportage som Erik Eriksson gjorde i Nordvietnam hösten 1972. Nioårige Bui Trong Ha förlorade hela sin familj vid ett bombanfall mot Haiphong. Det var den 16 april i år, den dagen bombkriget åter utsträcktes till Nordvietnams tättbefolkade områden, till städerna i Röda flodens deltaland. 6 månader senare, efter tusentals anfall, såg många av städerna ut så här. Det här är Kien An, en förstad till Haiphong. Längs huvudgatan bodde några hundra familjer. Nu är de splittrade, evakuerade. Många är döda. Många barn har förlorat sina föräldrar här. Det är barnen som är mest utsatta. Och när larmet går i Hanoi är det alltid mödrar med barn som först skyndar till de små skyddsgroparna. Bombanfallen är massiva eller överraskande. Försöken att skydda barnen hjälper ofta inte. Och idag är en mycket stor del av bomboffren på Nordvietnams sjukhus barn. Bây giờ cháu Hà kể lại cho các bác nghe hôm ấy nó bắn tên lửa cháu đang làm gì? Đang nằm trên giường ạ. Cháu đang nằm trên giường. Vâng. Cháu nói là cháu kể tiếp đi. Đó thì nó bắn quả tên lửa vừa mới răng này nó đổ sầm nhà cháu. Thì cháu bị thương như thế nào? Bị bả vai ạ. Bố mẹ cháu, mẹ thì bị mất rồi. Còn bố cháu nằm phòng tim. Nên cháu bị cụt chân. Em cháu hôm ấy đang làm gì? Đang ngồi trên giường. Bây giờ cháu kể cho các bác nghe hôm ấy cháu bị thương như thế nào? Hôm ấy cháu trên đường đi mua sách, cháu thấy máy bay trên ấy cháu ngồi xuống nhưng không kịp, hai cái máy bay nó bỏ 4 quả bom, khi lấy cháu bị thương ở chân thì cháu chạy và họ đưa đến bệnh xá đến 11 giờ mới tới bệnh viện và lúc đấy cháu. Hanoi den 11 oktober på förmiddagen.
Amerikanska plan flyger in lågt över staden. En serie tunga sprängbomber fälls ungefär en kilometer från den här gatan. Det är under lunchpausen och det är gott om skolbarn på gatorna. Två timmar senare. Här föll en av bomberna i ett bostadsområde. Den här flickan befann sig i närheten när anfallet kom. Hon skyndade sig till det bombade huset och fick veta att hennes bästa väninna var bland de dödade. Den döda.